I det här landet brukade molnen hänga, oroliga, röstlösa, menlöst kringdrivande där uppe. Obenägna att ens fälla regn. Du förstår, det var här jag fick mina ärr och skråmor. Här skrevs alla regler om och nya vägar ristades in med det tunnaste av alla knivblad, rätt över mitt bröst. Scheman, planer, förpliktelser. Jag släppte alltihop och hastigt steg de mot himlen som pappersflygplan. I det bleka dagsljuset